Tjena allesammans, varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Och idag är det ingen FIFA-video, utan det här är en video som jag frågade på Twitter om ni ville se typ en sån här video där typ en gång i veckan eller då och då går igenom om det hänt några transfers. För just nu så är sommarfönstret öppet och det är fritt fram och värva spelare. Om ni inte är så insatta som jag är, för jag tycker det är väldigt kul med silly season och rykten och spelarövergångar och sånt. Om ni inte är helt insatta i området så tänkte jag att det här kan vara en bra video för er som ändå vill hålla lite uppdaterade men inte orkar med alla rykten och så vidare. Så jag kommer lägga upp de här videorna lite då och då, där jag går igenom om det hänt några transfers under veckan, lite rykten och sånt där. Först och främst då för den engelska ligan, med tanke på att det är den jag följer mest. Men det kommer även vara lite andra rykten och andra spelarövergångar som kommer vara med i den här serien. Så om du tycker om den här videoidén, videoförslaget, så lämna gärna en like på videon så vet jag att du tycker om det. Lämna gärna en kommentar också om ni tycker att vi kan göra något annat roligare av själva idén. Men det är bara en liten idé jag har sett, och jag har sett att flera andra YouTubers har lagt upp det, så tänkte vi pröva liksom och se hur det går på kanalen. Så om ni tycker om det här så lämna hemskt gärna en fet like på den här videon, så vet jag att ni tycker om det och vill se mer sån här i framtiden. För just nu så har vi kommit in i det här skedet där det händer extremt mycket i fotbollsvärlden. Mycket spelare vill röra på sig. Det är väldigt intressant att se faktiskt, tycker jag. Och jag är väldigt insatt i själva området själv, för jag tycker det är riktigt kul att se vad som händer. Alltså hur klubbarna värvar, hur rivalerna värvar, hur liksom lag ute i Europa rustar för en helt ny säsong. Som jag sa så har det börjat komma igång lite transfers redan. Vi har några klara transfers, men vi kan väl börja med lite nya uppgifter som kom precis innan jag satte mig och spelade in den här videon. Och de nya nyheterna är att Atletico Madrid har kommit överens med Antoine Griezmann om att signa ett nytt kontrakt som sträcker sig hela vägen till 2022. Som varit väldigt starkt ryktat till Manchester United i början på transferfönstret. Men med tanke på att Atletico Madrid har fått ett köpförbud, så betyder det alltså att Atletico Madrid inte kommer kunna köpa några spelare. Och då kan de inte köpa någon ersättare ifall de skulle sälja Antoine Griezmann. Och Lacazette har varit en het kandidat till att bli såld till Atletico Madrid. Men med tanke på det här köpförbudet som Atletico har, så kommer de inte kunna sälja Antoine Griezmann, och därför kommer de inte kunna köpa en ersättare. Så det är väl kanske en stor del till att de signar ett nytt kontrakt med Griezmann. Och sen eventuellt att om de skulle vilja sälja honom senare, så kommer han kosta ännu mer pengar för United. Så extremt bra gjort av Atletico Madrid att komma överens med Griezmann om ett nytt kontrakt, för att det är extremt viktigt för att man kan få mer betalt såklart om man har flera år på kontraktet. Så det är den första stora nyheten som droppades alldeles nyss. Och vi kommer även över de nyheterna om att Everton har kommit överens med Sunderland om en summa för Jordan Pickford. Jordan Pickford som har gjort väldigt bra för Sunderland och har varit huvudmålvakten för Sunderland även fast de åkte ner. Och man ligger på ungefär 30 miljoner pund, så det är extremt mycket för en ung men inte så jätteerfaren målvakt. Extremt bra värvning dock om Everton får igenom hela värvningen, för de har lite problem på målvaktsposten. Jag tror Robles är väl den som spelar från start egentligen. Så extremt bra värvning om det är sant, och förhoppas att den går igenom för Frolles skull. Vidare till nästa spelare, så har Alvaro Moratas agent gått ut och sagt att United har lämnat ett bud på den spanske strikern, och ett väldigt intressant bud som de tittar noga på. Morata som blev tillbaka plockad till Real efter förra säsongens sejour i Juventus, som nu är tillbaka på hemmaplan i Spanien och inte riktigt fått den speltid han önskar och söker sig bort. Och United har ju droppat Zlatan, så han kommer inte få något nytt kontrakt som är med störst sannolikhet vet om redan. Så det betyder att United har lite körigt där på strikerpositionen och letar faktiskt efter en ersättare efter Ibrahimovic. Och Morata är väl lite av en spelare som faktiskt påminner lite om Ibrahimovic i spelstilen. Ganska stor targetspelare, mycket kraft, bra skott. Summan är väl runt 50 miljoner pund, 50 miljoner euro någonstans där. En väldigt hög summa, men det är så man får göra nu i dagens fotboll för att få en riktigt bra striker. Alvaro Morata har absolut potentialen till att bli en sån riktigt bra striker. Så extremt goda nyheter för alla United-supportrar som även har signat Victor Nilsson Lindelöf, och det förväntas att han flyger in imorgon faktiskt till deras träningsarena för att genomföra den obligatoriska läkarundersökningen som är kvar. Sen tror jag även de ska komma överens om personliga villkor, men den transfern är i stort sett klar, och det tror jag inte har missat för alla svenska medier har rapporterat om det. En extremt bra början av det, på det här transferfönstret av United, som ser ut väldigt aktiva på market just nu och letar efter de spelarna som de behöver på spetspositionerna. Så extremt bra nyheter för alla United-supportrar. Och vi har lite mer nyheter i England, där Kyle Walker ryktas på väg till City. Det har varit så ganska länge, och nu är det så att City förbereder ett bud på 40 miljoner pund för att få landslagsspelaren Kyle Walker över till Etihad. Och det är väl
faktiskt en position som jag tycker de behöver stärka personligen också. Och Kyle Walker skulle vara en extremt bra spelare för just City, som verkligen behöver en högerback och en engelsman dessutom, för utlandskvoten behöver fyllas. 40 miljoner pund, ganska mycket kan man tycka, men han spelar i engelska landslaget, han är engelsman. Han har visat att han kan prestera riktigt bra. Han har varit väldigt bra för Tottenham föregående säsong. Så absolut extremt bra värvning om den går igenom för City, som behöver stärka upp defensiven betydligt. Vi fortsätter på den här engelska sidan, och det är att Aston Villa faktiskt är intresserade av att signa John Terry, som nyligen blev släppt av Chelsea. Det betyder att han kan gå på en free transfer, och skulle väl egentligen vara en ganska bra värvning för Aston Villa. Frågan är om John Terry är beredd att gå ner till Championship och kriga där, med tanke på den nivån han har varit på egentligen. Absolut en intressant situation för John Terry, som antar kan välja och plocka lite bland olika klubbar som förmodligen har visat sitt intresse för honom. Tänkte att vi kan gå in på lite italiensk fotboll, där Milan har gjort extremt mycket värvningar i början på transferfönstret. De har redan signat 4 spelare. Den första är Musacchio från Villarreal för 18 miljoner euro. Andra spelaren är Frank Kessie för 28 miljoner euro. Tredje spelaren, Ricardo Rodriguez, som väldigt länge har varit ryktad till Arsenal, går alltså till Milan, och väldigt bra värvning tycker jag. Och som sist, som presenterades som sent som igår, har vi André Silva, den portugisiska strikern från FC Porto, som blev klar för AC Milan igår, som verkligen storvärvar nu för att komma tillbaka till den här stormaktstiden som de en gång hade. Summan på André Silva landade på 38 miljoner euro, vilket är ganska mycket, men han har visat att han kan både på landslagsnivå och även för Porto då. Så extremt bra värvning av AC Milan, som behöver stärka upp sitt lag extremt om de ska kunna fightas sida vid sida med Juventus i år om Scudetton. Men det summerar dagens video. Hoppas ni tyckte om den här videon. Den var lite så här impuls, och den kan säkert gå att göra mycket bättre än vad den var idag. Men jag hoppas ni förstår konceptet. Vi kommer gå igenom lite rykten. Om ni vill se någon speciell liga typ som jag inte är så involverad i, så lämna gärna en kommentar, så kan jag försöka få med dig i såna här videos också. Annars får jag tacka så hemskt mycket för att du tittar på den här videon. Glöm inte att lämna en like om du tyckte om den. Ha det bra, tja! We'll be right back.